Viktiga begrepp i samband med fritidsaktiviteter. När du registrerar dina barn för fritidsaktiviteter kan det vara användbart att känna till några begrepp och ord som ofta används i samband med denna process. Här är några vanliga termer. Registrering, att anmäla eller anmäla sig själv eller sina barn till en fritidsaktivitet eller program. Fritidsaktivitet, en aktivitet eller program som barnen kan delta i på sin fritid. Det kan inkludera idrott, konst och hantverk, musik, dans, scoutverksamhet och mycket mer. Anmälningsavgift. En avgift som du måste betala för att registrera ditt barn i en fritidsaktivitet. Detta kan vara en engångsavgift eller årlig avgift. Åldersgrupp. Den åldersgrupp eller åldersintervall som en viss fritidsaktivitet riktar sig till. Detta kan inkludera spädbarn, småbarn, barn, Tonåringar eller vuxna. Tidtabell. Den schemalagda planen för fritidsaktiviteten, inklusive dagar och tider för träning, lektioner eller möten. Utrustning och material. Eventuella specifika kläder, utrustning eller material som ditt barn behöver för att delta i aktiviteten. Det kan vara saker som fotbollsskor, instrument, penslar och färg, eller uniformer. Instruktör eller ledare. Den person som ansvarar för att leda och undervisa barnen under fritidsaktiviteten. Det kan vara en tränare, lärare, handledare eller ledare. Policy och regler. De riktlinjer och regler som gäller för deltagande i fritidsaktiviteten. Det kan inkludera säkerhetsregler, uppförandekodex eller andra riktlinjer som föräldrar och barn måste följa. Avboknings eller återbetalningspolicy Villkoren för att avbryta deltagandet i en aktivitet om det finns möjlighet till återbetalning av anmälningsavgiften. Familjerabatt En eventuell rabatt som erbjuds om flera barn från samma familj registrerar sig för samma fritidsaktivitet eller om flera aktiviteter erbjuds av samma organisation. Föräldra-MT Ett möte där föräldrar kan få mer information om fritidsaktiviteten träffa instruktörer eller ledare och ställa frågor. Kommunikationssätt, de metoder och kanaler som används för att hålla föräldrar och vårdnadshavare informerade om aktiviteten, inklusive e-post, webbplats, sociala medier och textmeddelanden. Dessa termer kan variera något beroende på den specifika fritidsaktiviteten och den organisation som erbjuder den, så det är alltid bra att kontrollera de exakta detaljerna med den organisation du registrerar ditt barn hos.